Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbo Mail och välkomna tillbaka till lite Astroner här på min lilla YouTube-kanal. Och idag så tänkte jag vi skulle börja på en helt ny värld faktiskt, tänkte jag. Och jag har ju fått lite kommentarer på om jag inte kunde spela med någon. Och nu är det så faktiskt att nu har jag fått tag i någon som jag kan spela med. Tja allihopa, Dimin här. Och precis som Jumbo så har jag också fått väldigt mycket kommentar om att just spela med någon annan. Och som många som kollar på mig vet att jag har inga kompisar som vill spela spel. Så att tur att vi har Jumbo som kan spela med mig. Ja, inga problem. Men kan du komma hit eller? Jag vill börja. Ja, jo, jag ska jag ser dig. Jag ska bara välja någon här. Det är som vanligt, man har beslutsångest vad det än är. Så jag ska, vi tar den långa smala, ser det ut som i alla fall. Ta nummer två, det blir jättebra. Jag tog första faktiskt. Men kolla nu ifall du kan se när jag flyger in här. Eller... Ja, varför, jag ser en husikon och en gubbikon som kommer mot mig i en väldigt stor fart. Jag står inte i vägen bara. Jo, vi provar det. Vart landar du? Jag ser dig nu. Ja. Precis bredvid din sån här kapsel. Vänta. Vad händer? Jag står här på nu. Jag hoppar ut nu. Alltså... Vad händer nu? Nej! Kommer jag dö nu? Oj! Hade du någonting på dig? Nej, jag har inte gjort någonting. Har jag inte. Annars tänkte jag snurra det. Jag tänkte spara det åt det. Ja, det hoppas jag. men i alla fall, du har ju spelat det här spelet väldigt mycket, har du? Ja, jag exakt. Fattat. Och du är inte precis ny på det heller. Nej, jag har spelat lite, har jag gjort. Ja. så både du och jag vet ju hur det här spelet går till. Exakt. Vet vi ju. Men vi har inte spelat tillsammans någon gång, vilket kan vara lite roligt. Precis, det finns ju möjlighet att göra någonting mer speciellt. Till exempel som vi snackade lite snabbt om att köra en truck tillsammans. Någon kör drillen och den andra kör trucken. Ja, precis. Men det är lätt ta ett tag innan vi kommer dit, känns det som. Jo, såklart. Men det är liksom en av möjligheterna. Men jag har hittat lite resin här borta, såg jag. Okej. Så jag tänkte att jag skulle ta och samla upp lite. För det är väl det vi börjar med, va? Ja, exakt. För att bygga ut basen här. Ja, och precis. Vi hade ju compound precis överallt. Okej. Där precis vid dig så finns kompan. Här vid mig finns det två stycken och en sån här som hela tiden är kvar. Fylls på. Men jag kan fylla på lite här så vi kan Vart få... Ja, där borta har du den som fylls på, ja. Ja. Nu ser jag den. Exakt. Jag vet inte, har du något speciellt sätt du bygger dina baser på? Eller du bara höftar någonting? Så att man inte låser in sig? Jo, det gjorde man det gjorde jag på min första bas i alla fall. Alltså? Det var ju inte riktigt smidigt gjort om man säger så. Varför jag tänkte inte alls på det. Men ska vi bara försöka köra så att vi bygger som ett rakt streck ut, känns det som. Då kan man inte låsa in sig. Ja, precis. Eller ett rakt streck med... Nu har jag börjat med det. Att man kör ett rakt streck som är liksom där man sätter batteri. Och så på ena sidan sätter man typ vindkraftverken. Och på det andra sätter man själva maskinerna på. Okej. Okay. Så har jag börjat bygga. Krångligt. Kanske förstår vad du menar. Det är inte helt enkelt. Det är dialekten också. Ah, okej. Okay. Jag stör mig lite på det här. Jag är vant med att jag har haft massa extra tankar på mig när jag spelat innan nu. Jaha, men du kanske ska ha... Syret tar slut väldigt fort. Ja, men jag har kompan här ju. Så att du kan få Ferris av mig. Om vi kastar ut den så bara. Hopp. Ah, har du tagit upp? Har du redan gjort saker? Ja, man måste göra saker att överleva med. Va? Vad säger du? Eller hur? Det är nog konstigt. Det konceptet är inte... Men ska vi bygga rätt ut här då? Ja, precis. Så säger jag... Nej! Satte du inte lite fel nu? Strunt samma. Säger en sak, gör en annan. Det är precis. Så det funkar. Ja, men det blir bra ändå. Vi ska se ifall vi får... Har du mer resin på dig, eller? Nej, jag har inte det. Jag bara jämnar ut här lite, bara för det ser så dumt ut när det är bara ett hål. Okej. Okay. Bara för compound har jag lite till av, men... Vi ska se här ifall... Vi kanske skulle ha... Jag sätter ut lite tätter shit bort i den här som... Det återkommer saker hela tiden. Ja, men det är smart. Det är smart. Jag sa att det fanns lite mer resin här borta också. För det till slut där jag hade. Ja. Men då får vi fixa det så vi kanske kan bygga rätt den här gången.
Ja, precis. Ja, du får bygga. Det blev bara fel när jag försöker. Men, var den slutad redan? Nej, jag hittar inte mer i alla fall. Alltså, det måste ha varit den minsta resin depositen någonsin. Ja, men jag kanske inte... Vart är du någonstans? Jag är här vid dig. Jaha, där är du. jag är den med en jätteskylt över huvudet. Jaha, det är du. Okej. Okay. Ja, precis. Har du resin nu? Nej. Har du inte det? Jag sprang efter dig ju. Jaha. Ska jag bygga rätt nu menar du? Ja, precis. Så att denna gången... Exakt så där menar du? Precis. Så. Nu blir det jättebra. Vi ska se här, vad behöver vi... Ja, printern är lite taskig att bygga från början, för den behöver man koppar till. Så den kan vi inte bygga klart just nu. Har du kollat i det kraschade rymdskeppet här borta? Nej, det har inte gjort. Men printen här, det kan vi välja ju vad vi ska ha. Kan inte du göra det? Ja, det är jag som är helt förvirrad här. Jag sa att jag hade spelat innan, eller? Du och jag har någon compounden, så du får ju bygga någonting med compound. Ja, vi ska se här. Vad ska vi ha först? En smelter eller en researcher? Någonting att researcha? Vi har någonting att researcha vid rymdskeppet, va? Har vi inte det? Jo, där finns alltid någonting, så det är smart. Det är en sån där boll bortanför också som går att researcha, som man kan öppna faktiskt där. Okej. Eller ja, det betyder ju inte att det är någonting i som man kan researcha. Ja, de. Jag ska bara ta lite mer kompan, för jag hade byggt en solar panel till mig själv. Ja, jag tänkte jag också skulle göra nu. Alltså, kompan finns allt så mycket av på samma ställe. Det är perfekt. Nu ska vi se solar panel. Vart har vi? Där har vi. Där, så. Jag gillar faktiskt att ha en sån där vind... Vet du det? Wind vane? Wind turbine, ja. På ryggsäcken alltså också. Ja, jag brukar ha en varje nu till. Ja, precis. Så har jag också kört, har jag gjort. Men kommer inte ihåg vilken, vad det är man behöver för den. Är det inte någonting som är... Jo, aluminium är det, just det. Ah, okej. Okay. Men då, har du varit på... Sprang du bort till rymdskeppet? Nej. Jag sprang och hämtade kompan. För att bygga en research-sak här. Så, nu har vi en researcher. Härligt. Så att vi... Framsteg. Är vi på gång nu, menar du? Ja. Det är... Någorlunda i alla fall. Ja. Inte helt och hållet. Men, ska vi springa bort och kolla det där skeppet då? Om det finns någonting som vi kan forska på, så att säga. Ja, men jag tycker det faktiskt. Det är... Ska se. Jag bara plocka upp lite power. För mig, det är så taskigt i början när man inte har feathers som ger en power än. Tack vare att man inte har någonting som levererar. Där är ju research-saken. Ja. Precis. Gräver du där i också och kollar för det finns någonting. Ja, vi ska se här. Ett seat, lite koppar och så har jag såklart fyllt i min backpack. Nu ska vi se. Tar väl jag resten då? Nej, det kunde jag inte. Jag råkar snurra den ena. Jag tar med mig seatet också. Ja, gör det. Så tar jag med mig... Nej, syret sjunker. Ja, jo. Vi ska se här. Det gör det, vad, i det här spelet? Så länge man inte har för, så jo. Där har vi den. Och så behöver vi någonting som ger oss kraft också. Just det. Men du har ju compound på det. Ja, exakt. Och jag har faktiskt en aluminium också som vi kunde göra till sån här... jag hade en sån power också. Vad hände med den? Alltså, ibland blir jag så förvirrad. Även fast den här är så lätt att hålla koll på. Alltså själva backpacken. Så blir jag ändå förvirrad av den. Ska jag göra en solpanel och sätta på någonting så länge bara? Tills du får någonting. Märkte du att jag satte en solpanel på dig? Ja, det gjorde du! Det är lite läskigt att man kan bara sätta över saker på varandra. Kan man ta saker också? Jag vet inte. Prova inte det! Men tog vi allting här uppe? Ja, det gjorde vi. Jag lämnade en power där också. Den kan vi lika bra plocka upp och sätta på basen så får vi lite extra. Jag tar med den, så springer jag bort till det här... Ägget? Ja. Eller vad heter det? De här bollarna? Det är en sån som Mars Rovern landar i. Det skjuts ut så. Vad har vi här i? Och organic. Organic är ju lite värdelöst, om man säger så. Med tanke på att man kan hitta det mer eller mindre överallt. Jo, så tänker jag i alla fall. Jo, men jag håller med dig fullt ut i den
tanken så att säga. Men det är bra att du är överens i alla fall. Ja, precis. Men det här rymdskeppet här nu, eller delen, vad det nu är för någonting. Ja. Det går att göra något mer med det. En motor är det var förresten, eller? Det ser nästan ut som det. Ja, det ser ut som en motordel i alla fall. Men det finns väl ingenting mer runt den, eller? Nej, jag vet inte. Jag har inte utforskat någon sån där sådär jättemycket faktiskt, om jag ska vara ärlig. Nej, jag kan vara... Oh, nej, nu dör jag. Nu dör jag. Du också? Alltså... Man är så van vid att ha Feathers med sig hela tiden. Jag behöver inte känna mig ensam då. Nej. Ja, men Tick, du fuskar ju nu. Satt ut i förväg innan du nådde basen. Ja, men ville, nu kan man researcha här, va? Oj, vad sa du? Jag vill ju inte dö. Nej. är det inte... Nu så? Du har inte satt på den ordentligt bra. Ah, okej. Okay. Ja, men det är bara att köra igång och ja nu, ja, okay, nu ser inte jag vad det kommer bli. Antagligen. Gör du inte? Vad skoj! Men du kommer nog? Nej, jag såg aldrig vad det blev. Jag vet vad det blev. Ja, vad blev det då? Filters. det var inte alls roligt. Nej, vet jag väl. Men det var roligt att du inte kunde se. Ja, jo, helt klart faktiskt. Men vad... Nu känns det som vi springer i cirklar bara. Vi behöver jag letar efter lite mer resin, tänkte jag faktiskt. Så vi kunde bygga någonting mer. För vi har två aluminium, va? Du har en. Du har en. Jag har en koppar. Jag gjorde en sån här vindsak till... Ah! Okej. Det går ut i säcken. Ja, jag tänkte ge den till dig. Men så gav jag en solpanel istället. Ah, okej. Men vi ska se här. Jag ska lägga av mig lite titanium och sånt så länge bara. Vi behöver inte ha det. Jag har lagt kompan där också ifall du behöver mer feathers. För det känns som vi behöver lite sånt för att vi båda har hållit på att dö redan. Vadå hållit på? Jag har dött. Ja, just det. Jag har försökt åka rymdraket. Ja, just det. Jag kommer inte ihåg det, förlåt. Vi ska se. Nej, det är ju 12 minuter sen. Det är inte lätt. Ja, nej. Det är det absolut inte. Det är ju... Men har vi inget mer verkligen som vi inte kan researcha här i närheten? Jag vet inte. Tänker du på ditt syre just nu? Oh ja, alltid. Inte. Det gör inte jag i alla fall. Nej, men... det gör inte jag heller. Som sagt, jag är mer van att ha mer syre. Jag har faktiskt aldrig byggt några sådana tankar. Varför jag hela tiden haft feathers med mig. Så att, alltså? Jag är lite så chicken av mig. Ja, verkligen. Det är ju inte så att man förlorar saker när man dör. Nej, jag vet. Men jag vet inte. Jag tycker inte om att dör bara. Eller rättare sagt, det går ju att hämta sakerna när man har dött. Ja. Men alltså, nu har jag lite mera resin här i alla fall, känner jag. Det fanns ju en sån här som är återfyllbar här med resin också. Det är lite lyx. Det är lite lyx att vi har både kompan och resin som är precis i närheten. Ja, ska vi se om jag kan... Jag tror jag kan förlänga den här teddelinan dit faktiskt. Ja, jag har också en här ifall du inte har tillräckligt. Jag har tillräckligt. Men jag satt sista. Okej då. Jag plockar upp det sista av resinen här också. Men du, vad är det här för någonting? Vilken? Ah, det är ju någonting vi kan researcha ju. Ja. Var uppe på berget var det. Vet du hur det är med de här? Är det vissa av de här man får material utav och vissa får man blueprints utav, eller funkar det? Jag trodde det var så att de som var så växtbaserade var bara material från, det fick jag bara hela tiden. Men sen under min stream som du hade kikat in på, där så var det helt random. Okej. Okay. Men var vi inte nära denna här? Flöt inte dessa toppbollarna av från denna? Jo, vadå? Alltså, nu är de hela igen för mig. Alltså den jag står vid. Den öppnas inte igen, men den är hel för mig i alla fall. Den är inte hel för mig. Okej. Okay. Klientbaserat. Ja, eller hur. Den var en liten stund för mig i alla fall. Ah, okej. Okay. Det var en grotta rätt nere där som jag var innan. Eller som jag grävde ut det sista resinen från. Vart? Vi har ett stort hål här framme har vi. Ja. Här har vi ett stort hål. Ja, men kolla. Och vi har även aluminium. Oj. Där nere. Det ser farligt ut. Axeln trillar. Kan man putta på varandra? Nej, det kunde du inte. Nej. Det första jag tänker på är, kan jag putta ner honom?
Men kan vi, vänta, det här kan vi forska ju. Ja. Gör det du den här gången då, eftersom jag gjorde förra, kan vi göra. Och just det. Och tänk mig att säga till dig vad det var. Jo! Vi får se. Det var ju i alla fall någonting rullat, inte bara material. Julkondenser gissar jag på. Varför fick du se det och inte jag? Alltså, du skulle sett min min precis. Jag bara så här, ja. Men, ska vi bygga något mer här? Ska vi... Ja, alltså det jag tänkte att om... Nu är det en backe där. För så som jag brukar göra nu för tiden, det är att till exempel här har man batteri på de som är ute, så bygger man ut själva sakerna. Hej, hej. Hej. Själva sakerna som hitåt och sen själva... Alltså, vad försöker jag säga? Förstår du mig? Ska jag bygga ut här åt eller inte? Gör det. Jag tänker så mycket i framtiden. Så himla avancerat. Ah, okej. Men, jag har... Vad behöver vi mer för någonting? Nu direkt alltså. Smälter. Ja, det skulle vara bra. Och jag har 4 resin också, för den delen. Ja, jag har 2 resin har jag, men ingen compound. Ja, vi behöver compound. Jag har 1 compound. Men det är tur, vi har det i närheten här också, så att det är lugnt. Men jag ska bara kika här borta lite snabbt. Utan att dö. Bra! Vågar du lämna mig ensam, menar du? Ja, jag har dig på så här. Nej, jag ser inte dig längre. Nej, du ser. Oj, bara för annars är det som en sån här flagga som barn har på sina cyklar. Ah, okej. Okay. Ja, men här borta fanns en till som med resin som fylls på. Precis, vid basen nästan. Bara menar du att vi har såna överallt då? Ja, alltså detta är typ lite fuskigt. Ja, på sätt och vis. Jag tar och bygger en smälta nu. Jag har en till compound. Ja, men perfekt. Nu ska vi se. Bara så. Här fanns lite så här. Ja, sen har vi syre som fyller på sig själv också. Så det är ju alltid schysst också. Ifall man behöver det. Aldrig använt sån faktiskt. Inte? Nej. Varför ska man använda sån? Det är bara vi kycklingar som försöker att överleva hela tiden och inte dö. Då är det inte roligt. Alltså, det måste ju vara lite utmaning i det hela. Säger jag som säger att jag springer runt med massa tankar på ryggen innan. Ja, eller hur? Men ja. Du kanske det händer mer i dina avsnitt än vad du gör i mina. Du tar lite risker och kan springa lite längre. Jo, det händer ju att man dör också. Tyvärr. Vi ska se, jag ska sätta ut min resin. Ska jag bygga en till sån plattform för att förbereda för någonting kanske? Det kan du göra om du vill. Men alltså, ditt misstag blev ändå rätt snyggt nu. För att nu blir det ändå linat här med... Jag rättade till mitt misstag. Jag ju... Jag menar för att det blir snyggt med att ha den här researchen där. Ja, men det blir ju på linje nu. Ja, det är det jag menar. Ja. Men min blev lite... Vad händer med den här sladden här? Va? Det är inget fel på den sladden. Inte? Nej. Den följer mig fortfarande fast den har en sladd på sig. Ja, den sladden är blå, är det? Den får du syre ifrån. Nej, inte den. Den som går in till den du sitter och pillar på nu. Jaha, okej. Okay. Nej, den är okej för mig gärna. Okej, okay, den följer mig fortfarande med sladden på allting. Ja, okej. Okay. Den blåa sladden. Yep. Men vi skulle ju behöva ha koppar och aluminium, känner jag. Sådär rent. Ja, så vi skulle behövt en printer. Det är någonting som vi... Vi har en koppar. Ja. Eller, ja, en koppar och en aluminium. Så frågan är om vi ska kanske försöka fixa lite koppar till. Ja, koppar eller aluminium är ju... Att föredra. Ja, precis. Aluminium hade vi ju precis här borta. Och det tar sig ner där utan att dö. Ja. Vänta lite. Kanske. Bara kanske. Jag är inte helt säker. Om man typ... Nu ska vi se här. Kan jag göra en fin prov här? Det är svårt att bygga neråt. Okej, nu dör jag. Nära.
Här fanns aluminium. Härligt! Du hänger med på att du måste dö, va? För annars känner jag mig lite sämre. Det finns en alldeles... Okej, nu... Nej, där finns syre här. Jag behöver inte dö än. Inte än. Nej! Vart gick du ner någonstans egentligen? Jag bara trillade ner. Ah, okej. Okay. Du tog den lätta vägen ner. Ja, jag tänkte först göra det helt avancerat och göra en liten bro ner. Ah, okej. Som du ser min okay. lilla pelare där. Men sen så tog jag det modiga valet att trilla ner sig. Frivilligt. Det var inte ett misstag. Ja, nej, naturligtvis. Hur långt kom jag ner här nu? Jag kom ner... Nej, oj! Det var mycket längre ner det här än jag trodde faktiskt. Men där var du. Ja, hej! Hej! Tillbaka igen. Ja, du gjorde ett sånt smart hål. Okej, okay. Är det så de ser ut, smarta hål? Alltid undrat. Ja, men... Jag tänkte göra lite avancerat och göra lite bro och sånt. Du bara gjorde ett hål rätt igenom. Ja. Man behöver inte vara så avancerad ibland. Men, fanns det koppar här nere? Nej, det är bara aluminium än så länge. Jag har inte vågat gå iväg. Ja, du sätter ut en sån till. Okej, okay, ja. Jag har massor med sån här, känner jag. Går du så kan jag sätta ut. Ja, okej, okay, okej, okay, ja. Nu ska vi se, bara för att jag hittar en massa aluminium här i alla fall. Ja, det är bra. Så det är ingenting som vi kommer ha brist på en liten stund. Dock, hur mycket man än samlar ihop känns det som att det bara försvinner direkt liksom. Va? Såg du någonting där borta? Nej, det var jag som tyckte fel. Det händer mig hela tiden. Men, vi skulle egentligen fortsätta med den här vägen lite neråt, känner jag. Jag gör den lite finare kanske, så det blir lätt att ta sig upp och ner. Eller hur tänkte du? Ja, någonting i den stilen kanske. Ja, jag tror du är den bästa av oss på att snygga till det kanske. Du kan hjälpa till lite så, lite fint. Hur funkar det här? Om vi... och... Det här går inte! Jag gillar inte det här verktyget! Nej, man vill gärna ha en lite uppdaterad i alla fall så det kan bli lite bättre. Ah! Nu, det går att ta sig upp nu! I alla fall gör det. Jag har nästan avslutat här. Va? Snart. Så, nu... Titta, det blir ju kanon ju! Eller hur? Ja! Alltså, ja, nej, jag är nöjd. Men, hade du lite aluminium, sa du? Ja, det har jag. Det finns koppar precis där borta. Va? Bort? Här borta? Nej, varför... Vad är det jag trycker på för att peka? Så! Ja, jag kunde inte trycka så långt bort. Det var att trycka på backen. Ja, nej, varför? Det var att jag försökte trycka så långt ifrån. Men här uppe. Nu hoppar jag nästan ner. Men där uppe, ovanför oss, här. Ah, okej. Okay. Oh, det går att titta uppåt också. Ja, där finns en research till ju. Ja, det gör det visst. Men är det ryggsäck full snart eller? För du har ju tagit rätt mycket här nere nu, känner jag. Jo, den är... Nej! Oj! Researchen ligger... Jag fick upp den. Hopp. Jag tänkte så här, annars får du hämta den. Ja, jo, det var rätt långt ner kan jag säga. Det är väldigt långt ner. Om du märkte att jag puttade med researchen så var det inte meningen att jag skulle bara säga om den kunde puttas. Kan man det? Nej, man kunde inte det. Nej, vad tråkigt. Annars skulle du märkt det. Du kanske hade hört det. Ja, jo, nu ska vi se. Ja, men nu så. Jag fastnade på min perfekta by där. Jag går upp och lämnar den här researchen. Ja, gör det. Kan du forska fram den också? Jag letar efter mer. Hur mycket koppar fick du? Två stycken. Två stycken bara. Jag fick en. Vi kan ju göra en printer då, i alla fall kan vi göra. Och det skulle vara rätt bra, för då kan vi göra solar panels till exempel. Ja, det låter som en bra idé tycker jag. Nu kommer ju inte jag få se vad detta blir för någonting. Utan det kommer ju komma som ett meddelande till dig. Ja, det vet jag inte nu när jag är långt ifrån. Kom det någonting? Får jag gissa vad det var? Ja, gärna. Det var nog en track, tror jag. Ja, men det är perfekt. Det blev vi glada av ju. Har gissat två utav två, menar du? Ja, exakt. Jag vet inte hur det kommer sig dock. Nej, det är inte jag heller. Nu behöver vi mer power dock. Vi skulle gjort
koppan först kanske för att, eller nej, vi kan ju lika bara göra vekoben och den nu. Eller? Ja, det kan vi göra. Har du resin? En? Jag har en också. Så om vi sätter ut en till så... Där, kanske. Och så kan vi gå och hämta med någon annanstans. Jag bygger en VKB. Gör du så? Vad mycket fortare allting går när man är två, känner jag. Ja, det är ju sjukt skönt. Man skulle gjort detta från början. Ja, precis. Skulle man sluppit all huvudvärk man får av det? Ja. Visst hade vi resi någonstans och spånade in på nytt. Var det här bort då att jag på väg? Ja, precis. För Federn så kommer du dit. Ah, okej. Okay. Nu ska vi se. Bara för... Jag ska bara lägga ut en Feather till lina till den andra. Varför så vi... Eller mot den andra. Jag har inte tillräckligt mycket för att göra hela vägen. Men bara mer för att faktiskt komma ihåg att vi hade den här. Åh, strömmen tog slut. Det går så fort nu. Ja. Speciellt när man inte har batteri och sånt på sin bas. Det är hemskt. Nu tog mitt slut. Alltså mina feathers. Men du hade en sån där... Du byggde en sån där windvane, va? Och satte på din ryggsäck. Ja, den kanske jag ska sätta på basen, menar du? Nej, jag tänkte på det. Snurra den vid basen. Jag tänkte för det var bättre att ha en vindturbin kanske istället för solpanel. Vi ska se. Den snurrar lite grann. Om vi bygger en vindturbin då får vi inte ström hela tiden då? Även jo, på natten. Men det är väl inte hela tiden de snurrar? Eller är det så på vissa ställen så snurrar de alltid? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Men det lät som att du visste. Jag försökte låta som det lät så. Nej, strunt samma. Ord, svårt ibland. Varför byggde jag den här för? Du skulle ju sätta... Vi skulle göra en printer. Ja, det skulle vi. Hade vi koppar? Ja, men vi har ingen el. Om jag sätter över... Fitta, vet du. Vill den snurra där? Den vill inte snurra där. Nej, den vill inte snurra där. Pröva att blåsa på den. Funkar inte. Där! Här snurrar den. Men sätt den... Ja, just det. Det blir jättebra, ja. Funkar det jättebra? Ja. Herregud, det går ju inte snabbt då, men bättre än ingenting alls. Absolut. Men vi hade inte power någonstans vi kunde ta för att få det att gå ännu snabbare. Jo, här borta har vi en sån som fyller på sig själv. Herregud, vi har sådana överallt med alla saker. Det skulle vara så titanium också. Om det skulle funnits så skulle vi hitta antagligen. Har du kollat? Nej, grottan, det kanske finns. Jag vågar inte gå så mycket i grottan. Det fanns folk som försökte putta ner den och sånt där. Ah, va? Vad säger du? Det kanske var jag. Nu ska vi se. Så. Jag kommer med 3 stycken landningar med power nu. Härligt. Eller den här 2. Nästan är full. Nej, det är den inte. Han slutade faktiskt snurra nu då. Oj. Där borta, i närheten där vi hade sån unlimited resin. Där har vi också mer power att ta ifrån. Ah, härligt. Så vi har överallt. Nu ska vi bara få bort... Ja, du tog bort den. Nu ska vi se. Det är klart jag gjorde. Har. Kolla så fort det går. Fastnar inte denna nu? Jag är rädd för att den ska hugga till sig. Ah, gjorde du det? Ja, vår koppar försvann. Nej, ena koppan har vi kvar. Så, men... I vilket fall så har vi ju... Vänta, vi hade väl en koppar här borta? Ja, du hade ju hittat en koppar. Ja. Rättare sagt 2, men sen så var jag egoistisk och gjorde en sån här vindsnurra av den. Undrar vart den tog vägen någonstans. Ja, jag vet inte. Nu ska vi se, men jag byggde ner från printern här. Så... Har du compound till en... Vi har här. Ah, just det, vi satt det här borta. Ja. Men jag kan inte ta... Kan du ta från den då? Den som jag står vid här nu. Den här menar du? jag kan inte ta från den här heller. Bara för det är precis som att den är tum. Fast jag ser ju att den sitter där. Denna kan jag ta ifrån så här. Men inte från den där. Nu kan jag ta den. Så det är lite så buggigt på för mig som jag inte är hosten till det hela.
Ja, tydligen. Men vi bygger en solpanel, gör vi. Ja. Kör hårt. Nu gjorde jag en koppartid. Bara för... det är lugnt. Ska vi sätta den här ute då, menar du? Ja, precis. Ah, och sen har du tänkt batteri här ute då? Är det ju tvärtom, att man sen har man batteri där inne och så har man de sakerna här ute sen. Jag vet inte varför jag tycker om det, men jag tycker det ser bra ut. Estetiskt sett ser det bra ut. Ah, okej. Okay. Jag vet inte om du håller med mig, men du har allting på en rad som man kan lätt springa till. Ja, precis. Jo, men det är väldigt smidigt nu när man ser det så här faktiskt, måste jag säga. Helt dum är jag inte. Men vet du vad det är dags för annars? Nej. Runda av avsnittet. Okej. Okay. Men du. Vad ska vi se här? Innan vi gör det. Nej, jag kan inte ha slösat upp den andra koppen. Bara för det var aluminium man gjorde vinen för. I vilket fall? Så ska du ha en nyhet eller ska jag ta den? Nej, ta den du, jag buggade ju. Ja, men då säger vi som jag alltid gör. Att glöm inte att lämna en like på videon ifall ni tyckte om det vi gjorde idag. Och lämna en kommentar ifall ni har något roligt att säga. Och fortsätt vara så awesome. Och ja, någonting att fylla i där. Hej då! Hej!